Samsung är vi mest bekanta med här i Sverige i alla fall som en tillverkare av tunna och lätta bärbara datorer. När vi inte tänker på sådana saker som mobiltelefoner, surfplattor och tv-apparater. Men här är det något helt annat än kraftfull, stationär allt-i-ett-dator för skrivbordet. Den har en Intel Core i5-processor, den har Radeon-grafik och som synes Windows 8. Den här är väldigt mycket tänkt som en mediedator. Skulle bland annat kunna stå ganska så snyggt i vardagsrummet. Även funka som tv-ersättning där. Den har en design som påminner tycker vi väldigt mycket om Samsungs tv-apparater. Och den har också inbyggd DVB-T-mottagare. Men det som kanske mest sticker ut med den är det som vi även såg på en Dell-dator som vi tittade på för ett litet tag sedan. Att den har fått en högupplöst skärm. Den har 2560x1440 bildpunkter. Vilket alltså är snäppet mer än den vanliga standard HD-skärmen. Så du får alltså mer pixlar på den här än du får i en HD-TV till exempel. Och det är givetvis också pekskärm. Den är inte en extremt kraftfull dator. Den har en dubbelkärnig processor där vissa andra allt-i-ett-datorer numera har fyrkärniga. Och den har också en ganska så långsam hårddisk, ska vi se, åtminstone på pappret. Men vi ska testa den och se vad den går för, vad den klarar av i prestandamässigt. Och framförallt klara grafiken av och driva den här högupplösta skärmen när det gäller sådana saker som video och spel och så vidare.